Vi ska kika på två lite udda fall. Till exempel, vad menas med 3 upphöjt till 0? Vad betyder det? Ja, eftersom vi nu har kollat på potenslagarna, då kan vi ju se att det här, 3 upphöjt till 2 delat på 3 upphöjt till 2, det är 3 upphöjt till 2 minus 2. Och det här är ju faktiskt 3 upphöjt till 0. Och om vi ser här, vad har vi här? Jo, vi har samma tal delat på sig själv. Och om vi bara kikar på till exempel 7 delat på 7, vad är det? Jo, det är ju 1. Och då kikar vi på det här, det är samma tal delat på sig själv. Det innebär att även detta kommer bli 1. Så allting upphöjt till 0 kan man se på det här sättet. Och slutligen så här och komma fram till att det blir 1. Så allt upphöjt till 0 är 1. Vi kollar på ett till lite extremfall eller udda fall. Och det är 3 upphöjt till minus 2. Vad betyder det egentligen? Jo, då har vi enligt potenslagen, om det ser ut så här. 3 upphöjt till 2, 3 upphöjt till 4. Vad är det här då egentligen? Jo, det är ju 3 upphöjt till 2 minus 4. Och det här blir ju faktiskt 3 upphöjt till minus 2. Frågan är, vad betyder det här egentligen? Hur ser det ut? Det här blir ju inte 1 i alla fall, för vi har ju inte samma tal delat på sig själv. Utan om vi skriver ut det här, vi skriver i faktorform. 3 gånger 3 delat på 3 gånger 3 gånger 3 gånger 3. Så ser det ut om vi skriver det i faktorform. Och då vet vi att vi kan ju förkorta här nu. 3 mot 3 och 3 mot 3. Kvar blir då bara ettor. Och 1 gånger 1, det är 1. Vi dividerar med 3 gånger 3. Och om vi ska skriva det här lite snyggare, kan vi skriva 1 delat på 3 upphöjt till 2. Så det vi har kommit fram till här nu, det är egentligen att 3 upphöjt till minus 2, det är samma sak som det här. 3 upphöjt till minus 2, det är samma sak som 1 delat på 3 upphöjt till 2. Och det här är en viktig definition. Och om vi ska skriva det här med en allmängiltig eller ett allmängiltigt sätt, så kan det se ut så här. A upphöjt till minus x, det är samma sak som 1 genom a upphöjt till x. Alltså skriver vi så här, 1 genom, det är samma bas, men exponenten blir positiv. Det här är alltså samma sak. Men ofta vill man inte jobba med negativa exponenter, vilket gör att det här är ett smidigt sätt att få bort dem. Så det är en definition. Och här uppe skulle man kunna skriva en definition som att a upphöjt till 0 är alltid 1 om a är skilt från 0. Det här tecknet betyder skilt från, alltså inte lika med. Skilt från 0. Så det här, två definitioner. A upphöjt till 0, det är lika med 1. Har du en negativ exponent kan du få den positiv genom att ta 1 genom talet. Då ändras det tecknet.